Köttfärssås, en av mina absoluta favoriträtter. Och nu får jag stå här med legendarerna bakom den här boken, Köttfärssås. Det här är ju, kan ju fan inte bli bättre. Alltså. Jag står här med Joel och Harald, tredje version, Jason. Ja, det är mycket turnerande nu, va? Ja, det är och dagens avslutningar. Ja, men han är ju här liksom, han är ju här under och håller koll liksom. Så att fyra glada herrar här ute i köket. Skål Jason, skål Joel, skål Harald. Härligt för här. Skål Jason. Välkomna. Tack. Och tack. Välkomna. Det blir ett avsnitt som jag tror, det här kommer vi aldrig glömma. Det här kommer bli oförglömligt. Kommentera gärna eran favoritköttfärssås. Nu har vi en bok här med, hur många recept är det? 22. 22 stycken. Och det finns ju minst kanske tusental till i alla fall recept. Eller tiotusentals recept. Alla har ju sin version av det. Så att det vore ju jättekul om ni bara kommenterar era liksom tricks. Om ni nu vill avslöja det. Vi kommer ju avslöja en hel del riktigt, riktigt bra tricks. Eller hur, Joel? Det ska vi göra. Det ska vi göra. Men vi har ju också ett vin som ni har tagit fram. Mm. Bollo. Precis. Berätta. Ja, men mat och vin hör ihop. Mm. Och vi älskar köttfärssås och till det ska man dricka ett riktigt gott vin. Och det har vi tagit fram via Nespoli, en vingård söder om Bologna. Bologna är ju ragu alla bolognese, köttfärssåsens huvudstad. Bologna ligger i Emilia-Romagna och i Emilia-Romagna växer Sangiovese. Ja. Och här är vinet. Det, alltså det finns ju ingen tid att vänta. Jag är vinsugen. Ja, det är bra. Eller vad säger ni där hemma? Okej. Skål då. Skål. Skål. Ja, nu står vi i mitt utekök. Det är ju inte riktigt Italien. Men nog fan om man blundar ögonen så känner man liksom... Mm. Fan, man skulle kunna vara i Italien. Tack. Kanske att det hade varit lite mer vinranker runt omkring då. Men fantastiskt trevligt vin alltså. Men berätta, hur tänkte ni? Ni skrev ju den här boken. Hur kom ni liksom fram till den? Det var ju några år där det var ganska tråkigt, pandemi. Mm. Vi såg så ville hitta på någonting roligt. Vi tänkte vi startar en sån här middagsklubb som man gör. Man fyllt 40 och ja, lite äldre och så. Ja. Middagsklubben blev inte riktigt av. Vi flaggade ju för den här middagsklubben för våra vänner och bekanta och så. Och det blev ett bra samtalsämne liksom, om den här rätten då, som vi hade tänkt att alla skulle laga i middagsklubben. De reaktionerna vi fick gjorde ju att nej, ingen middagsklubb. Vi måste göra en bok om det här. Det är ett sånt stort ämne. Ja. Och det finns ingen bok, eller fanns ingen bok i Sverige. Nej, det är Sveriges populäraste vardagsrätt. Ja, det är nummer ett. Ja, och det har varit egentligen... Nästan 50 år. Ja. Så det här är en hyllningsbok till just Sveriges mest populära maträtt. Ja, vad ballt. Vi har ju tjuvsmakat lite grann på vinet nu. Och jag måste säga att... Jag menar... Om man tittar på... Nu har jag serverat vinet. Jag hade det faktiskt en halvtimme in i kyn för det är så hemskt varmt ute. Mm, så att det är ungefär 18-19 grader nu temperaturmässigt. Men det är ju ett liksom medelfylligt vin med ganska frisk syra. Härlig fruktighet tycker jag. Liksom. Det är generös. Alltså, det här är ju verkligen inbjudande vin. Man känner ju liksom att fan, jag är ju välkommen till det här glaset. Va? Och maträtten likadan. Ja, det är en relativt enkel publik maträtt som alla gillar och vinet är ju himla bra till. Mm. Ja, men jag måste säga att jag tycker att ni har fan gjort en spot on här. Så. Ja, men kul. Ja, cool. Och Sangiovese som druva, det är ju en, ja, man får ju lov att säga att det är ju Italiens druva nummer ett. Sen finns det ju en rad andra inhemska druvor som såklart är kända också. Men Sangiovese är ju liksom från Bologna ända ner till Toscana. Där dominerar ju Sangiovese. Och det är ju en druva som alltid liksom ger en viss strävhet. Och det känner jag här också. Att det finns liksom ett litet bett i tanninerna. Men just där det här kommer ifrån. Det är ju också lite svalare område. I jämförelse med nere i Toscana till exempel. Vilket gör att du får den här trevliga syran också. Som jag tycker är... Ja, men den är ju viktig. Ni ska ju berätta lite grann om liksom, köttfärssås och ingredienserna i det. Va? Men hela hemligheten bakom mat och vin i kombination, det är ju egentligen att tänka lite sådär lika. Och så säger jag inte mer om det just nu, utan det tar vi liksom under resans gång.
Men berätta, vi ska ju... alltså vi har ju radat upp mycket mat här alltså. Precis, vad står på menyn Joel? Ja men vi ska göra en köttfärssås då med finmald fläskfärs, grovmald nötfärs, ganska mycket grönsaker, selleri, morot, gul lök, alltså soffritto kallas det för i Italien. Men det är många som har lärt sig det fina namnet och slänger sig med det här i Sverige också, vilket är helt rätt. Soffritto, det innebär ju mycket hack med kniv hemma. Om man vill ha lite snabbare process så kan man ju köra det liksom i matberedaren. Skär ner grönsakerna grovt och sen så mixar du till, inte puré, men liksom precis innan. Ja, men grovpuré liksom. Ja. Och sen kommer vi, den kommer vi servera med tagliatelle som är liksom den klassiska pastan till ragu alla bolognese som det heter i Italien. Torkad eller färsk? Ja. Blir det bättre med färsk? Jag flaggar för torkad för att jag tycker att man kan få ett bättre bett i pastan. Mm. Eller det är mycket lättare att uppnå det. Mm. Sen att göra pasta är ju ett hantverk i sig. Mm. Det är ju, det tar ju rätt många år innan man hittar det, tror jag, på den nivån. Mm. Men det är klart du kan veva ihop en, det är ju jättetrevligt att göra en pastadeg hemma och servera färsk pasta. Kul med barnen, alltså att göra kanske. De älskar den maskinen. Ja, men exakt, och bara stå och veva. Ja. Jag skulle säga torkad utanför Italien. Men i Italien så får man ju verkligen den absolut godaste färska pastan som finns. Ja, men då kanske man kör liksom så här att man övar lite... på att köra färsk hemma medan man äter torkad. Ja. Men det vi lärde oss i Bologna bland annat var varför tagliatelle till ragu alla bolognese, alltså till köttfärssås. Det är ju en missuppfattning som vi har i Sverige att man ska servera spaghetti köttfärssås. Ja. Det är egentligen en rätt som inte finns i Italien. Utan i Italien heter ragu alla bolognese eller tagliatelle alla bolognese. Och det är helt enkelt en tjockare pasta till en tjockare sås. Ja. Eller bredare så den liksom kan fånga upp precis, fånga upp såsen. Mer så varje strå ska kunna kläs i den här härliga såsen. Och till andra pastarätter, vongole till exempel, då är det spaghetti som gäller. Ja. Och då tänker ni så här, hur ska det klä pastan när man lägger upp pastan, köttfärssåsen, hur ska det klä? Ju inte, det faller ju av. Ja, men precis. Men det man gör i Italien som vi jättegärna vill tipsa om, det är att man använder sig av metoden mantacare, som betyder att du har varm köttfärssås i en panna, eller en halvhög kastrull, eller en kastrull. Ta en nykokt pasta rätt ner där och svänger runt det. Ah. Med en trägaffel, en slev eller någonting, eller så gör man snitt. Så får liksom koka ihop. Ja, precis. Ah. Så pastan innehåller ju stärkelse och den reder ju såsen. Så kan man ha det här eviga tjatet om pastavattnet. Ja, kan man spara lite och ha nära till hands så man kan reglera konsistensen. Exakt. Ja, för det är vanligt, man ser ju väldigt vanligt att man liksom lägger en hög med pasta och så drar man sås och på liksom. Så där. Svenska sättet är ju liksom spaghetti i botten, köttfärssås och sen ketchup. Då får man ju vissa tuggor utan sås. Ja. Det är gott, men jag tror att vi kan göra det godare. Ja, fan vad härligt. Vi testar. Ja, men ja, ni hör ju. Det kommer ju bli sjukt mycket bra grejer som ni kommer få lära er det här avsnittet. Jag är råtaggad. Ja. Så vi har ju dragit igång grill, fick jag order om. Så idag så kan jag bara stå och njuta och dricka vin och snacka vin och egentligen bara fråga dumma frågor. För att jag menar, jag är ju en glad matamatör. Okej, så jag tror vi behöver en liten sammanfattning om vad vi ska göra. För det blir ett gäng rätter alltså. Ja, men det blir några rätter. Ja. Det blir en bolognese-semla. Tyvärr kom inte den med i boken. Vi kom på vid boklanseringen att vi skulle servera det här på lanseringen. Ja, så det här blir en liten sån här extra nummer alltså. Exclusive. Ja. Sen så har vi en Las Vegas take på hur man kan servera köttfärssås. Och de har ju en rätt som heter steak and spaghetti, eller casino steak. Och det är alltså köttfärssås, pasta, spaghetti oftast. Och så en och lite extra kött. Ja, lite extra kött. Det gillar jag. Det är syndigt. Det är syndigt gott faktiskt. Jävlar, det var en redig bit att hitta då. Ja, det var en bit. Måste inte vara på ben, det kan vara liksom en entrecote eller biff. Ja. Eller, ja.
Här har vi en entrecote. Men det här hittar man i eran bok, eller hur? Ja, just det här receptet. All right, och sen fänkål ser jag där. Fänkålsallad, ja, precis. Med fänkål, filerade apelsiner eller blodapelsin. Och så ska vi ha rostade pistagenötter och citronzest och olivolja. Så det blir liksom en sidorätt, en liten sallad som är jättegod till köttfärssås. Nice. Mm. Då får vi in den här syran som tror kommer bli jättebra till vinet. Alltså. Ja, mellan det syrliga, eller syran, fettet och salt. All right, ja, men det finns väl nästan ingen tid att förlora, eller jag får säga, utan vi drar igång. Och pastavatten där. Pastavatten, det är ju någonting som man, vad ska man tänka på där liksom, när man kokar pasta med pastavatten? Mm. Man ska ha mycket vatten, det vet jag. Mycket vatten och mycket salt. Och mycket salt. Ja. Och liksom, vi talar på 4 liter vatten då. Hur mycket salt ska man ha i det? 2 rejäla matskedar i alla fall. All right. Ja. Eller en, jag brukar bara hälla på liksom. Och det ska kännas som en kallsup i Medelhavet ungefär, va? Ja, men nu ska du mixa de här grönsakerna som du berättade om. Exakt. Morot, gul lök och blekselleri, eller stjälkselleri. Och i det här receptet har vi tagit i lite med grönsakerna. Så det är lite mer grönsaker än kanske en vanlig köttfärssås. Då kör vi. Så. Det gick ju sjukt mycket snabbare. Det gick lite snabbare, va? Ungefär hur stort man vill ha det. Det är ju individuellt också. Hur kinkar barn eller hur kinkar man själv? Det är så rören ska se ut. Ja, precis. Och de här kommer ju bli mjuka när man fräser dem och det får koka med. Och sen så bidrar det också till en fin konsistens på köttfärssåsen. Ja, det där kan jag säga. Det där kommer jag att göra här och efter. Alltså, shit vad man sparar tid. Vi börjar med fläskfärsen. Den innehåller ju mycket, eller mycket, men den innehåller fett som man vill ska smälta och komma ut mycket i såsen. Det här är ett ganska viktigt moment. Att fräsa den bra. Och så att man liksom bryner den, va? Att man, det blir lite mer karaktär i den då. Man har det fett. Absolut, absolut. Jag är lite allergisk mot att det blir såna här små maskar. Så jag försöker liksom trycka sönder den så mycket jag kan. Varför grovmald nötfärs? Ja, men det ger ju en härlig konsistens. Du får liksom fin textur i köttfärssåsen. Medan fläskfärsen är mycket för fettet och för att få en nice fettbalans. Jag har inte riktigt börjat släppa här, men det kommer. Ja, det börjar ju se fantastiskt gott ut och framförallt dofta helt gudomligt, får jag lov att säga. Och sen är det alltid lika roligt alltså när man, jag menar, när vi började där, man såg liksom all mise en place och jävla massa grejer och så tänker man så här, ja fan, 4 grejer ska vi laga idag, hur fan får vi upp det på 25 minuter? Så tänker jag varje gång. Ja, men ja, det märks att du är ett jävla proffs. Berätta, vi måste göra lite, recap på köttfärssåsen. Vi fräste och stekte, brynte fläskfärsen först. Sen så gick vi med nötfärsen. Mixade grönsakerna i en hushållsassistent eller matberedare. Det funkar i en kannmixer också. Fräser med det också utan att det tar färg. Bara blir så här genomskinligt mjukt och härligt. Och så på med tomatpuré, lite vin. Sen så satt vi sältan, liksom. Hade i saltet. Och här är ett bra trick. Muskotnöt är det. Muskotnöt. Ah, inte bara potatispuré man ska ha det. Alltså. Tänk dig lasagne när du har bechamelen på med muskotnöt i. Yes. Det är ju så himla gott när det kommer ut från ugnen och det är så himla välsmakande. Att köra i lite i köttfärssåsen är ju ett sånt där bra knep. Och sen stansade du ut de här smördegs... Ja, de kan du ta ut nu faktiskt. Oj, de där ser ju... De är perfekta. Du, de här ser ju jättefina ut alltså. Ja. Så de här, det är vanlig fryst färdig smördeg som vi har penslat med ägg. Stansat med en utstickare, det går att skära dem med kniv också.
Sen när de har svalnat lite, då ska vi dela dem på mitten som ett hamburgbröd. Fylla med lite köttfärssås, bechamel som jag har gjort och riva över lite parmesan. Ja, vad trevligt. Alltså vilket så här snack. Partytrick ja. Alltså. Och apropå det så vi talade ju lite grann om temperatur på vin i början av programmet. Mm. Och jag har faktiskt gjort så, Ara, att om du har lust att hämta så har jag lagt in en flaska bollo till i kylen där. Den är, och just nu så är den ju kylskåpskall. Men det är kanske lite för kallt för det här vinet skulle jag säga. Men däremot så har ju vi nu lite vin kvar i glasen. Mm. Så jag tänker liksom att om vi slår på, det här är ju min gebit liksom med och känna temperatur i vinen. Så om vi slår på ungefär lika mycket, då kommer vi komma ner så att det här vinet landar någonstans på typen 11-12 grader ungefär. Och vad passar det till då när man tar ner i temperatur? Det som händer är ju, vi kan prova först. Jag tycker liksom även på doften så känner man att liksom den här bärigheten, den blir liksom ännu mer nyplockade bär. Mm. Alltså de är liksom, om man nu säger, lite fräschare ytterligare liksom. Mm. Men skulle du dricka det här vinet så svalt året om eller framförallt nu när det är varmt på sommaren? Ja, men det här är väl kanske nu när det är varmt på sommaren. Och jag kom att tänka på när jag såg dina, när du berättade om smördegen här. Eller smördegssemlorna. Mm. Att man behöver ju faktiskt inte bara dricka bubbel och rosé och vitt. Om man liksom tar ett så här eftermiddagsglas och någonting gott till. Utan man kan ju faktiskt kyla ner det röda vinet. Och det här är ju ett sånt vin som inte har legat superlänge på ekfat. Utan det här bygger ju på den här liksom härliga bärfrukten. Så det här är ju ett perfekt vin att liksom komma ner lite grann i temperatur. Men jag tänker också så här. Nu pratar vi om köttfärssås och det. Men om man nu ska äta till exempel en liten fiskrätt och vill dra lite grann ett glas rött till det. Mm. Så är det ju perfekt att göra på det här sättet. Mm. Jag måste säga att det här vart ju, det vart liksom nästan lite så här svalkande, va? Mm. Och det är det här som jag tycker är kul med liksom både matlagning och vin, att alltså rött vin ska inte bara vara 18-20 grader, utan man kan liksom få ner lite grann och då blir det en annan typ av vin som passar till ett annat typ av tillfälle. Mm. Jävligt bra universalvin helt enkelt. Härligt. Okej, ska vi köra lite sallad? Ja, äntligen. Eller hur? Det här är fänkålssallad och vi har kört fänkålen väldigt tunt med på mandolin och sen filéat apelsin eller blodapelsin. Ja, vi tar en god olivolja och dressar den lite ordentligt så där. Och sen har vi ringsalt och svartpeppar så. Och så blandar vi runt det. Det här är en väldigt fräsch sallad som passar extremt bra till köttfärssås. Så lägger vi upp det där. Så, och så river vi över citronzest. Och lite ytterligare citrussmak. Så där. Och till sist rostade pistagenötter. För crunch. Så, där har vi den. Fan, det ser ju fantastiskt ut, va? Mm. Mm. Helt underbart. Någonting här, eller hur? Jävlar, alltså, ja, jag känner på mig det här. Alltså, det här har potential, kan jag säga. Mm. Ja, men håller du på och delar smördegen här då? Jag försöker. Nej, men det är bara att låtsas så här. Var lite bestämd. Och så kan vi lägga locken så där på en sida. Och så tar vi lite köttfärssås så fort den är klar. Alltså ni märker ju, det är organisation på hög nivå här alltså. Jag vet inte fan om jag skulle, jag vet inte om jag skulle platsa ett så här stjärnkök alltså. Är det här också en sån här grej som du skulle säga att jag menar, man smakar av kanske den står på spisen och så går det kanske en kvart. Mm. Och sen kör man bara upp den, att man liksom gör den här sista avsmakningen innan servering. Ja. Super, den är viktigast liksom. Det är den man kommer känna liksom.
Ja, det är den du känner och det är den som gör att du slipper säga vid matbordet. Jag hade ju lite för lite salt. Här är saltkaret, ni kan salta själva. Varför det? Varför saltar man inte tills det är bra liksom? Ja. Ja, jag körde på en älg, jag såg den. Jag körde på den ändå. Okej, lite så här. Den här är lite slabbig att käka. Men ni vet vad slabbig mat brukar ju höra ihop med att det är väldigt gott. Så där, kan du räcka med bechamelen där borta? Ska vi klicka på lite sån. Den får gärna vara lite tjock. Och sen så kungen av ostar, Parmigiano Reggiano, måste vi riva på lite här. Ja, fy fan vad vackert. Jaha, får man hugga in eller? Men jag tänkte vi lägger på den här. Förlåt. Vi lägger den här på grillen. Ja. Så grillar vi den och så får den vila och när den vilar då kan vi liksom käka. Okay. Ja, ja. First things first. Ja, exakt. Ja, du har dragit på ganska mycket salt där, ser jag. Ja, men det gör inget. Det är en tjock bit. Ja, men exakt. Det ska man ha. Så, du vill säga att folk saltar lite för lite? Ja, det är väl ganska nyttigt att salta lite för lite också. Det är ju onyttigt att äta för mycket salt. Men att salt framhäver smaken? Absolut. Och sen, just sånt här salt är ju inte lika salt som vanligt salt. Det är ju lite lättare. Då ligger den på köttbiten, den lilla köttbiten. Ja. Fan, jag gillar det. Jag gillar hur du tänker alltså. Det är ju några som ska Eller hur nu? Ja. Får vi hugga in nu då? Ja, varsågod. Ja, men det är alltså, jag tror jag tar en klunk vin först. Alltså, vill jag... Mm. Jag måste bara säga skål. Alltså, skål. Vilken fantastisk dag. Alltså. Ja, vilken fint kök du har. Det är riktigt gott när det har den här liksom svalkan. Alltså. Mm. Men nu kan jag inte vänta längre. Nej, kör på. Nej, jag har rutin, vet du. Åh, jävla gott. Jag hugger den också. Ja, det här var helt sjukt gott. Man kan ju behöva en assiett. Cindy. Nu ska vi prova med vinet. Det är så gott som man gråter nästan. Hur fan. Vilken jävla kombo. Det här kan jag säga. Det här kommer jag göra flera gånger. Herre jävla vad gott. Alltså, perfekt när det är lite kallt det där. Alltså, man hör ju oftast liksom kockarna när de talar om alltså konsistenser, krispigt, krämigt. Vi talade om i köttfärsen att man liksom får lite det här. Ja, men att det inte köttet blir kokt liksom. Vi får den här frasiga liksom smördegen. Härlig sälta liksom både i såsen och såklart liksom parmesanosten. Och så blir det liksom så här varmt och ljuvligt i munnen. Och sen får man det här liksom svala vinet som bara... Passar perfekt. Alltså tänker vi att när man badar bastu och en varm dag faktiskt. Och sen liksom hoppar man ner i det här svalkande badet. Alltså så känner jag just nu. Och det här är ett exempel på spin-offs från köttfärssås. Vad man kan göra med sin köttfärssås. Förutom de klassikerna, lasagne och allt det där. Och jag känner faktiskt den här muskotnöten alltså. Mm. Den gör jäkla mycket alltså. Mm. Mm. Jag har faktiskt aldrig tänkt på alltså. Nej, det här var fantastiskt. Alltså jag ser ju fram emot resten alltså. Nu ska vi koka tagliatelle. Så. Då ska de koka 9 minuter enligt paketet, men vi tar upp dem efter 7,5-8 så att verkligen pastan blir al dente.
Och det är för att den ska koka med sen med såsen. Precis. Liksom. Den blir ju kokas färdigt tillsammans med såsen i den här mantacare-processen. Då ska vi göra mantacare. Vi ska helt enkelt blanda pastan, tagliatellen här, som har kokat ungefär 8 minuter. Då ska vi köra ihop den tillsammans med köttfärssåsen. Man får aldrig klippa pastan, eller hur? Nej, absolut. Varför ska man göra det? Så där. Och så gå till Joel för parmesanost. Mm. Ja, det här är svartpeppar, vill du ha det? Jag älskar ju det. Alltså. Begrava i parmesanost. Det här är ju kärlek, va? Mm. Glöm inte kommentera och skriv era bästa tips på köttfärssås. Vi kommer låta ut några böcker till er. Ja, fan vad kul. Ös på nu i kommentarsfältet. Alltså, nu vill vi verkligen se era bästa tips. Jag kommer läsa alla. Den här boken är ju brutalt både rolig att läsa och jävla vad bra tips man har fått. Alltså den här semlan, det var ju världsklass. Så jag vet ju att det här kommer vara jävligt gott, för det är ju samma köttfärssås, eller hur? Ja, det är det. Så att det är ju det som är så ballt med den här rätten, att köttfärssåsen går ju att använda till så mycket olika grejer. Men det här är väl kanske det mest klassiska. Absolut. Alltså en riktig, ja men vi måste ju prova det. Ja, alltså. Det är ju gott när det är liksom relativt nylagat. Tack. Också. Kolla vad köttfärssåsen sitter fast på pastan. Ja, det är ju så här man vill att det ska vara liksom, att den... Tjong i smaken, men ändå lätt. Alltså det måste ju vara liksom grönsakerna som gör det här liksom fräsch. Alltså, annars så tänker man så här, liksom köttfärssås, det är kanske mer... om man säger september till april, höstmat liksom, så här, men herregud, alltså, jag har inga problem med att äta. Nej. Det kommer nog kanske bli lite backning på det till och med. Funkar året om. Apropå backning, ja men nu har vi grillat klart den här och den har fått vila lite. Och så ska ni få några skivor. Och så ät det här ihop med pastan. Den där vill jag vara med på. Ja, får det. Tack. Alltså grilla till perfektion för då sen. Så nu är vi från Värmdö till Vegas. Ja. Exakt. Rätt in på kasinot. Det är ganska gott till, eller hur? Fan vad gott det var. Det är som pommes frites. Det blir ju liksom som en bolognese på steroider. Jag måste prova, nu ska vi prova det här med vinet. Jag har fan aldrig tänkt på det, att man kan servera liksom en pasta till en köttbit. Alltså. Det kan man inte. Det här är kanske... Det var gott. Men det var jävligt gott alltså. Nu känner man ju att vinet har kommit upp lite grann i temperatur, för det är ganska varmt ute. Ja. Men det behövs nästan. Alltså man behöver nästan få lite mer tjong i smaken i vinet också. Det är det som är så häftigt, att man kan gå från det här lite lättsamma. Kan dämpa det. Ja, och sen öka liksom, lite som en equalizer, bara med temperatur. Ja, liksom. Wow, den här salladen är jag supersugen på. Alltså. Okay. Alltså jag är så här, fänkål är det bästa jag vet. Alltså. Jag äter direkt så här. Ja. Jag kommer ta det faktiskt med en köttbit också. Fan vad gott. Det här är ju 4 rätter som man onekligen kan servera, skulle jag vilja säga, på vilken krog som helst. Alltså det här är fan med världsklass. Alltså. Riktigt, riktigt bra. Kanske att man har gjort andra upplägg om man nu talar liksom stjärnkrogar, men alltså smakerna är ju... Det här var så himla gott. Jag var lite orolig när det var så mycket grönsaker i. Att jag undrar hur det här kommer verkligen bli. Men jag måste säga att jag är... Det här kommer jag göra flera gånger alltså. Den här vill inte jag förändra alls. Jag tycker att den var så jävla god. Och
muskoten, måste jag säga. Den, det var en liten ögonöppnare för mig. Ja, alltså. Det är en bra krydda. Den måste ni prova hemma när ni gör. Era version, testa i lite muskot. Det var, det gav verkligen ett snäpp till liksom. Mm. Men det är väl det som gör att man får en stjärna. Ja. Eller? Lilla extra. Åtminstone att man kan skriva en bok med ett bra innehåll. De här rätterna finns med i boken Köttfärssås. Både den som heter Amelies fänkålssallad och sen den här Hidden Vegetable som är egentligen grunden i köttfärssåsen. Mm. Eller hur, Joel? Exakt. Det är receptet. Precis. Och sen en kombination med Casino Steak. Ja, men det här var ju absolut helt i världsklass. Alltså, det var så sjukt gott. Men vi har en liten tävling också. Precis. Vi lottar ut 4 stycken böcker köttfärssås. Och det ni ska göra är att lägga in era bästa tips eller bästa köttfärssås nere i kommentarsfältet. Till exempel ha i lite curry eller kanel eller vad man nu har för tips. Extra rosmarin eller muskot som i det här fallet. Det ni tycker gör att köttfärssåsen blir godast. Ert hemliga knep. Det vill vi veta. Och inget förslag är dåligt. Men vi kommer första priset. Vi kommer ju välja ut en första prisvinnare. Ja. Och den vinner någonting absolut speciellt. Det blir nämligen boken plus 4 stycken av de här Bordeauxglasen eller Cabernetglasen från Spiglau. De vi dricker vinet ur. För de tycker jag är helt perfekta för det här. Lite rakare stilen gör att liksom du bibehåller den här fräscha syran som det här vinet har. Helt perfekta. Oavsett om vinet är i 12 grader eller 18. Så 4 glada vinnare kommer ju gå med en fantastisk bok. Så ös på nu i kommentarsfältet. Det är så kul att se alla härliga förslag som ni kommer skicka in. Ska vi säga skål? Jag tycker vi gör det. Och sen goffar vi mat. Ja, det är bra. Hörrni, skål. Tack snälla för att ni tittar på det här avsnittet. Och glöm inte att prenumerera. Hej! Hej!